jag böjer mig fram för att pussa henne så här. Då hör jag här nere. Då ploppar den ut här nere. Så man fick ju köra växelvis där. Så alltså antingen så fick man hålla på och göka och sen när det var dags att pussa. Så ploppar det. Det är ett ganska roligt ljud det där med ploppen. Kan vi inte allihop bara en gång göra ploppen så här? Jag räknar till tre. 1, 2, 3. Gruppsex för tjockisar. Skitbra. Och nu när vi ändå pratar om det här med sex. Så skulle jag bara vilja förorda en speciell del utav sexet. Och det är oralsex. Det är ju så förbannat skönt. Och det är så skönt att få. Och tro mig tjejer, det är inte så att jag inte gillar att